äntligen fredag. Hej lilla gubbe. Hej. Olle, stäng omedelbart kylskåpet. Du ser väl att jag håller på att laga mat. Den är snart färdig. Ja, jag ser det, ja. Vad blir det för älsklingsmat idag då? Pitt i panna. Jippi, min älsklingsrätt. Ja. Hej Björn. Jag kommer hem igen. Gå och sätt dig vid bordet, maten är klar. Och efter maten, Olle, så ska du klippa gräsmattan. Ja, ja. Och sen ska du dammsuga både övervåningen och undervåningen. Men jag ska se på fotboll idag på TV. Det har jag sett fram emot hela veckan. Nej, idag ska jag på styrmöte. Och så du får ta hand om huset. Och du kan gärna vattna blommorna också. Och putsa fönsterna. Ja, men fotbollen då? Och så kan du raka det också. Till dig, vad du ska göra. Jag måste skynda mig till symötet. Här står ju massor med grejer att göra. Nej men hej Nina. Hallå, är Gunnar kom inne? Kom in, ja hon är inne. Hon är där uppe. Ja, detta är Tom och Fredrik, våra kompisar. Ja, hejsan. Hej. Ni kan gå upp till henne där uppe. Ja, okej. Hallå, hej. Hallå. Ja, det är bra. Kan vi inte gå in för att det är en och yta mer tärnsoldater i grupparbetet? Annars blir vi aldrig färdiga. Jag vet inte om jag vågar fråga farsan. Han har så mycket att göra. Och det står fortfarande 0-0 här på Ullevi efter 30 minuters spel. Kan inte du följa med ner till ateljén? Så kan vi gjuta upp lite mer soldater. Men jag känner inte för det. Jag har jobbat hela dagen där. Men lördag eller söndag då? Nej, då ska jag ut och fiska. Har du inga andra att måla då? När vi har gjort klart alltihopa. Jag är så bra på TV idag. Ja, men då har du blivit så stor. Du kan ju gå dit ner ensam. Men glöm inte att låsa. Och skulle nattvakten komma så ringer ni till mig och säger att jag kommer strax, så att jag håller på med någonting annat, men jag kommer på ögonblicket. Men det är smart att fundera alla fall. Ja. Det där är en klar också. Vilka är det som ska med förresten? Det är bara jag, Nina och Netta. Men ser du bara dem? Jag tyckte jag såg Tom och Jerry här för en stund sedan. Där kommer de förresten. Nej, ja. Hey, hey. Ja, vad det heter, gör detsamma. Det är riktiga buspojkar det där. Det är de inte. Jo, det är de inte. Du ska se. Du skulle ha sett när de spelade rugby i mitt jordgubbsland. Det var inte klokt. Rämmar var det. Mm. Ja, men det var ju då det. Nu har de faktiskt bättre sig. Ja, okej. Okay. Och här har du nycklarna till filmstudion. Tack. Mm. Hej då. Hej då. Kom, vi sticker runt den ettan. We'll be right back.
alla enheter, till alla enheter. Detta är kommissarie Rapp, misstänkt vid hamnområdet. Den misstänkte är svartklädd, eventuellt beväpnad och mycket farlig. Jag upprepar, mycket farlig. Han är efterlyst för spritsmuggling. Kanske har han även varit inblandad i ännu grövre brott. Vi behöver omedelbar förstärkning. Observera, han kan ha medbrottslingar. Observera, han kan ha medbrottslingar. Mycket farlig. Klart slut. Sökandet. Håll mig underrättad om något händer. Uppfattat. Slut kom. Var försiktiga. Klart slut. Thank you.
Lyssna bara på, jag måste skita. Shh. Ingen som vet att vi är här. Vad är det? Skit i verka. Snälla på då. Kom igen då, Nettan. Ja, jag måste bara ta min jacka. Jag kommer ju. Var lite tystare. Låser ni där nere efter er? Ja, det är klart. Men var finns du, Alex? Kom. Väntar ni här då? Ja. Konstiga kläder. De är inte en reklamfilm. Vad knäpp du är! Ja, ja, lite för att väl tåla. Tänk på yxan då. Tänk på att den hade gått sönder. Häftiga kameror. Vad är de här kamerorna till för? De används bara inomhus. Varför då? De väger så mycket. Är konstigt. Men kolla, Clint Eastwood. Ja, men du, det är ju Humphrey Bogart. Vad mörkt det var här. Ja, det var släckt rätt länge då. Här inne kan vi nog tända. Kan vi det? Syns inte det ut? Ja, det gör inte det. Det fungerar som ett mörkrum. Aha. Och stort var det också. Och stort var det också. Sluta nu. Har de verkligen murat allt det här? Det är bara papper. Här inne finns ett spöke. Nej. Jo, det gör det. Alla som jobbar här vet att det finns ett spöke. När de är här på nätterna ibland och jobbar så kan man höra steg och sånt. Det har ju din första berättat på ibland. Ja. Nej, ni hittar bara på. Är det säkert? När min första var här en gång ensam mitt i natten så hörde han långsamma steg så här. Så gick han omkring och kolla. Men det var helt tomt. Han blev skiträdd så han åkte hem. Jag har hört om en massa andra läskiga grejer också. Nej, sluta nu. Är du skraj, Nina? Nej, lägg av. Här borta är köket, kom.
får testa att göra några soldater. Okej då. Jag går ut och kollar lite. Thank you.
När kom du hem igår egentligen? Jag var inte ute så länge. Det verkar ju som du har varit uppe hela natten. Nej, jag har inte kunnat sova. Varför inte det då? Nej, ingenting. Du, farsan. Är det mer än du som har nycklarna upp till ateljén? Eller har allihopa nycklar? Nej, det är nog bara jag som har nycklarna till ateljén. Ja, jag sa chefen förstås. Inga mer? Nej. Ja, nattvakten har jag också. Varför undrar du det? Nej, det var inget. Ja, men något måste det vara. Det är så som du frågade. Har ni rört till något? Nej. Det verkar lite konstigt. Ja, jag såg nog någon där uppe igår, men jag vet inte vem det var. Ja, det är människa då, enligt dig. Ja. Nej, det finns ingen där. Ja. Om det inte var ateljéspöke. Det där tror inte jag på längre. Nej, inte jag heller. Men det måste ju vara något, och då är det väl något då. Lägg av, farsan. Ja, då blir det några tennsoldater då. Ja, rätt många. Ja. Vi hörs. Du, farsan. Ja. Kan inte du höra om det finns någon som har min nycklar upp? Ska jag vara någon slags privatdetektiv till dig då? Men gör något om vi kommer upp eftermiddag. Det gör inte. Nej. Du, farsa? Ja. Hej då. Du? Ja, vad är det? Vi hörs. Får jag prata med Gullan? Ja, så var det bara du? Ja, nu åker jag faktiskt och köper bensin till gräsklippan så vi får det gjort. Ja, jag får prata med Gullan nu här. Va? Gullan, det är till dig. Du kan köpa lite bilvax också, kan vi vaxa bilen i helgen. Och så händer det faktiskt en liten olycka. Jag råkar backa på staketet så du kan ju köpa vit färg också. Ja, så något fiske, det kan du glömma. Hej. Hej, pappa. Hej! Vet du vem som har vält ut en burkfärg här? Nej, jag vet inte. Vi har inte tappat ut någon burkfärg. Jo, när ni var här igår så spillade ni ut en burk. Ja, vi har flyttat färgburkar, men det var medan vi letade efter blykablarna. Ja. Ja, men vi vält inte ut något. Ja, men ingen annan har ju varit här och stökat till. Ja, men det är inte vi i alla fall. Ja, någon har gått i färgen också. Kolla skorna. Ja, jag ska kolla skorna. Ja, vänta lite då. Ja, hallå, Söderqvist. Ja, hej, det är jag. Hej, Nettan. Kommer du hit, eller? Jo, förresten, har du färg under dina skor? Va? Hallå? Jo, men vi sticker ner till ateljén. Nu? Mm, vi ses där. Hej då. Hej då. Hallå! Ja, var är du? Nej, det är ingen färg under skorna. Jo då. Men vi åker ner till dig nu. Ja, men kolla dina kamrater om de inte har någon färg under sina skor då. Ja. Ja. Hej då. Hej då. Vi ser ju ändå. Ja. Din också. Var är han någonstans? Ska vi skrämma honom? Det är lika läskigt här nu när det är dag och ljus ute. Det är klart inte. Men är du säker på att du såg någon här igår? Ja.
borta. Ja, och ni som tyckte jag var så mesig. Jag ligger och tänkt på det hela natten. Och jag är 100% säker på att jag såg något. Kunde det inte ha varit en mask eller något? Det kunde ha varit det, men det var det inte. Är du säker på det? Ja, det är jag. Vad tog din första väg nu då? Fyllgubbe. Jo, den där brukar vi använda i filmer. Jo, det här med färgen, ni kunde ju ha sagt någonting. Ja, men det var ju inte vi. Nej, vi har ju ingen färg på skorna. Och vi hade ju de här skorna igår med. Och titta här. Titta vad man kladdar ner den här pärmen. Ja, det var absolut inte vi. Nej, Gullan kan inte varit från start direkt igår. Och då skulle det varit färg på händen också. Och vad var det för färg? Det var lackfärg, så det skulle ha suttit kvar. Så det kan inte vara du alls. Men är det någonting som jag ska veta? Hade ni något mer förra natten här? Nej. Eller Gullan såg ju någon. Men då blev hon rädd så vi sprang ju härifrån allihop. Fast sen hade vi ju glömt att släcka ljuset i köket. Så jag och Tom och Fred gick tillbaka och släckte. Men vi såg ingen då. Vad var det där för historia om det där spöket? Förr i tiden var det så här att man brände sprit här. Och så hände någonting fantastiskt. Det blev en explosion. Så att hela spritapparaten sprang i luften. Och en man åkte med. Han dog av detta. Och nu så sägs det att han finns här. På den här filmstudion. Att det är någon av de anställda här. Som är den här döda man. Så ett spöke liksom. Jag brukar säga så här. Nu har det där hembrännare spöket gjort något fel igen. Så vi skjuter alltid på honom. Men som ni vet ju så finns det ju inga spöken. Men så är det. Nej. Men det var något. Ja, nu ska jag i alla fall gå hem. Ja, men gör det något om vi är kvar här då? Nej, det gör ingenting. Bara ni inte lägger färg på golvet. Nej, det lovar vi. Och så ska ni låsa efter mig. Ja. Mm-hmm. Bra. Hej då. Hej då. Ja. Hej då. Och ta det lugnt. Och lås efter mig. Och akta er för ateljéspöken. Hejdå. Ost får jag. Har du lagt ficklampan i kylen? Det var knäppt det. Det händer någonting ikväll då? Vi får se. För jag hörde någonting där inne igår. Bara ni knäppställa som är... Jag ska bara inbilda. Tjejer är såna. Barn. Till alla enheter, kommissarie Rapp här. Spanare har iakttagit den misstänkte svartklädde mannen nere vid hamnen. Han försvann norrut mot industriområdet och förmodligen har han sitt gömställe någonstans i kvarteret vid Rörstrand. Fortsätt sökande vid det området. Klart slut. Hörde ni? Vadå? Det lät som någon
Ja, vi måste kolla. Lys.
Men tänk om han kommer då. Skynda er, när han kommer. Skynda, han kommer nu. Thank you.
och kolla så att du snuten är någonstans. Du, åk och kolla så att det finns någon där bakom nu. Ta det lugnt nu. Du behöver inte vara rädd för mig. Vi ska hem nu. Ja, vi ska hem!
Nej, det ska ni inte. För jag ska ha mina bilder först. Varför då? Varför då? För att det är det enda sättet för mig att bevisa att jag är oskyldig. Vadå oskyldig? Polisen har satt fast mig för spritsmuggling. Jag har inte gjort någonting, jag är oskyldig. Det var mina kompisar som satt in en massa kartonger med sprit i min lägenhet när jag var på semester nere i Tyskland. Är du oskyldig då?